Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Jag har lämnat fältet och det var väldigt snabb start från nummer 2 Kadi Cassandra. Utifrån kommer 6 Celine Sisu. Sedan nummer 5 Cayenne Dimanche som galopperar. 6 Celine Sisu nu före 2 Kadi Cassandra. Det har varit galopp också för nummer 9 Ulrika Heines. Ur första kurvan är det 6 Celine Sisu före nummer 2 Kadi Cassandra. Ändras på 4 Ilona Håleryd. Innan det där finns ett Gigi Follo. Första 500 meter efter en 14,1. Det är 2 varv kvar och nummer 6 Celine Sisu har någon längd till 2 Kadi Cassandra. Först andas på 4 Ilona Håleryd. Innan det tredje par ett Gigi Follo har på utsidan 7 Beach Mountain G. Sedan är det 12 Guldborgas Freja och 10 New Future. Invändigt sedan nummer 3 Appeli. Har utvändigt nummer 11 Turbostar. Sedan också nummer 5 Cayenne Dimanche. En lucka till 9 Ulrika Heines. Kilometertiden blev 1.17,3. 6 Celine Sisu med 2 Kadi Cassandra i rygg. Först häst i andra spår 4 Ilona Håleryd. Sedan ett Gigi Follo och 7 Beach Mountain G. I fjärde par invändigt finns 12 Guldborgas Freja i andas på 10 New Future. Och i sin rygg nummer 11 Turbostar. Invändigt sedan 3 Appeli och i andas på nummer 5 Cayenne Dimanche. Så ansluter också nummer 9 Ulrika Heines. 6 Celine Sisu, längden före 2 Kadi Cassandra och nummer 4 Ilona Håleryd. Sedan ett Gigi Follo. Utvändigt har nummer 7 Beach Mountain G. Vi börjar sista varvet. Det är 6 Celine Sisu som leder. Längden före 2 Kadi Cassandra, 4 Ilona Håleryd. Sedan är det 1 Gigi Follo och 7 Beach Mountain G. Fjärde par invändigt för 12 Guldborgas Freja i andra spår nummer 10 New Future. Invändigt sedan nummer 3 Appeli har utvändigt 11 Turbostar. Och så avslutar 9 Ulrika Heines och 5 Cayenne Dimanche. 700 meter kvar. Nummer 6, Celine Sisu, kommer upp då till första 2000 metrarna som har öppnats efter en 17,8. Då är det nummer 10, New Future, som snabbt tar sig fram via tredje spår. Samtidigt är också nummer 4, Ilona Håleryd, fram utvändigt 6, Celine Sisu. Där framme, 6, Celine Sisu, 4, Ilona Håleryd och nummer 10, New Future. Grepp då för nummer 4, Ilona Håleryd, som är på väg mot ledningen via tredje spår 10 New Future, på gång i spåren också nummer 11 Turbostar, mellan hästar 7 Beach Mountain G. Även 12 Guldborgas Freja finns med där framme. 4 Ilona Håleryd leder in på upploppet med 10 New Future på utsidan. 4 Ilona Håleryd eller 10 New Future. 10 New Future har ett litet grepp här 100 meter från mål. Nummer 10 New Future utvändigt, invändigt 4 Ilona Håleryd, och det blir nummer 10 New Future. Jörgen Sjönesson, Jeanette Olofsson och New Future, och vi har vinnarna i kvällens femte lopp. Grattis Jörgen! Tack så mycket! Hon gillar lång distans den här. Ja, men det gör hon. Det är fransk på mödernet och det märks på henne också. Hon är stark och entaktad. Ja, då går man ett bra race. Ja, även om hon är stark så har hon faktiskt, hon har lärt sig väldigt mycket här på slutet och blivit lite rappare i benen. Och nu har hon inte startat på ett tag heller, så jag ville inte köra sådär tok offensivt med henne. Kändes det bra hela vägen där, den sista sväng? Ja, alltså jag trodde väl i och för sig att det skulle bli svårt att knäcka Peters häst. Men jag såg mitt i sista sväng att den såg lite tagen ut och min var gående. Så att jag fick upp hoppet då. Mm, bra gjort. Ja, det tycker jag. Vad säger du om dina V86 hästar? Kör 3 stycken. Jag tycker det är 3 fina hästar. Sen hur långt de räcker är svårt att säga. Kanske ingen superhet chans att vinna, men jag blir inte förvånad om någon ramlar in. Är det någon som du vill säga lite mer om? Lite smygfeeling för Tour de France. Okej, vi får se. Grattis till det så länge. Tack, och vi kan också säga att den här tyska hästen Helios, den ska gå i jänkarvagn för första gången också. Det kan ju vara intressant för spelarna att veta.
Mm, bra info. Grattis till det här. Tack så mycket. Jörgen Sjöndesson och New Future. Jeanette Olofsson är det som tränar, jag vinner kvällens femte lopp.